lagen emellan. Första tekningsuppgörelsen, och då är det gästerna som fångar pucken på en gång. Karvinen finns med framför mål. Och då är det mål! De valde då istället att skriva på för Frölunda resten av säsongen. Slut, och då är det mål! Och vem om inte Perrault? Då är det den här powerkedjan med Karvinen, Dalen och Perrault. Och då har Frölunda satt sig i förarsätet ordentligt. Mamadi, Ljungblom. Mamadi testar avslut, och då studsar pucken in. Testar avslut för styrning till Ljungblom. Hallin, och där hittar hon rätt i nätmaskorna. Karvinen jobbar fram. Är det hon som ska göra det? Brännlig tät längs isen. Perrault testar avslut, och där går signalen. Och då går signalen för... Ja! Ska vi se. Kan man hitta på att lura, och där åker den in i mål! Karvinen. Så hon kan överlista Brännlö den här gången, och den letas in i maskerna. Ska vi se vad Perrault kan göra. Och då lyckas hon överlista Brännlö.